Vi har precis kommit ut från lasarettet och fått reda på att det är en liten knoddelina, som Caroline säger. En liten tjej. Och nu ska vi ringa Sandra först i listan. Har hon blivit? Men hallå! Hallå! Hej! Hej! Gick det bra? Ja, det gick bra. Allt ser bra ut. Äta fiber egentligen. Ja, mycket vatten igen. Vatten, mycket vatten och så äta frukt och sånt är mycket fiber i. Ja. Ja, alltså vi har, jag och barnen har gissat på bilden. Är det för tjej? Att det är alla andra har fått tjej. Ja, det är önsketänk. Var det en tjej? Ja. Nej, det är kul. Vi är ju glada för vilket som. Jag har ju inte tänkt på vilket. Men gud vad roligt, en liten flickis. Ja, det blir spännande. Allt så bra på ultraljudet och... Hej Eva. Hej. Och ni, är ni på väg hem? Ja. En liten mini-linis. En tjej. Ja. Och det var ju det jag sa, det var roligt. Ja, det blir spännande.